God middag, god middag, alla glada människor. Titta på det, ser mysigt ut. Där sitter tre äldre människor med sina rullatorer i solskenet och pratar och umgås. Det är väl helt underbart att se detta, tycker jag. Jag blir så glad. Och jag måste visa er också. Här har vi den här då, som är så besuddlad av våran förbannade regering som då har... Ja, den är så besuddlad av skit så det är inte klokt. Man är inte stolt över den längre. Men i alla fall då, så ser vi här då... Här ser ni så grönt och fint det. Trädena, de står precis stilla. En del toppar vajar lite jämna svagt för vinden. Ni ser vad grönt och fint här det är. Det är så vackert utanpå min balkong. Och även om jag har någon kalsong så är det väldigt vackert på min balkong. Mm. Man bor ju i ett paradis alltså. Nu ska jag vända kameran här. Man bor ju i ett paradis, måste jag säga. Alltså det... Man kan inte bo bättre än vad jag gör. Och... ha den här fina naturen framför sig varje dag. Den har olika årstider. Ja, det är så fantastiskt så det går inte med ord att beskriva. Och då ska man passa på egentligen medan man lever. Jag tänkte alldeles nyss på det. Men man lever och sitter här och har livet i behåll, att man tar vara på detta. Och verkligen bryr sig om det här med naturen, hur fin den är och hur mycket den ger oss människor. Energi, glädje, kärlek, ja, you name it. Det är så fint med den här naturen, tycker jag, och växtlighet och djur och ja. Jag tycker verkligen vi ska ta vara på det. Vi tar det för givet allting, att ja, men vad fan, det är naturligt, det ska vara så. Men det är inte så jävla naturligt egentligen. Sen har vi då, jag tänker på... ställde som den är Gaza, Israel, de håller på och så vidare, Hamas och allt det. Och jag ser de här bilderna de kablar ut på tv, på nyheterna. Alltså det är så smärtsamt att se detta. Det är så fruktansvärt. Oavsett vad man tycker och vad man har för religion och åsikt och så vidare, så är det Satans verk de håller på med där nere. Det är ingenting annat. Samma i Ukraina. Han är idioten Zelensky. Putin. Och så vidare. Alla de här dårarna. Nordkorea. Ja, you name it. Kina. Det är bara idioter som sitter vid makten och håller på och ställer till det här helvetet för människor på jorden. Jag kan inte förstå, hur jag än försöker, så kan jag inte förstå hur man kan hålla på och göra så mot människor som inte har gjort dem ett jävla skit. Civila människor, barn och kvinnor och män som aldrig gjort ett enda jävla skit mot något av Israel. De som gjorde det här med Israel och den här attacken de gjorde... Ja, de ska straffas in i helvete. De ska offra sina, de ska offra sina liv. De ska avrättas, det håller jag med om. Rätt då, pang, rätt då bara. Men de övriga har inte med det att göra. De ska inte straffas. Sen att de inte gillar Israel, och jag gillar inte heller Israel. Jag gillar inte Hamas heller. Jag gillar ingenting som är med krig överhuvudtaget. Men oskyldiga och barn, kvinnor och män som inte har med saken att göra, varför ska de straffas för? Ja, det är så jävla sjukt. Men jag hoppas att jävlen tar den här jävla grisen i Israel. Han är... Vad heter han? Premiärministern i Israel.
Ja, jag hoppas fan tar honom alltså. En vacker dag. Fruktansvärt det som pågår tycker jag. Usch, vad hemskt det. Men det kommer att ge tillbaka. Det kommer att slå tillbaka. Jag är övertygad om det. Att en vacker dag så kommer det slå tillbaka. Och det med full kraft hoppas jag. Okej, det var det om detta. Nu får ni ha en prydfull dag allihopa. Må så gott, så hörs och ses vi. Tjingeling från Sheriffen i 90-graden.